En man som hette Dareios blev kung i Babylonien. Daniel var hans viktigaste medhjälpare. Kungens andra medhjälpare, de tyckte inte om Daniel. De sa till kungen: "Du är en sån underbar kung. Du borde skriva en ny lag om att alla måste be bara till dig de närmaste 30 dagarna. Och om de inte lyder, då ska de kastas i lejongropen." Kung Dareios skrev den nya lagen. Men Daniel fortsatte att be till Gud, för han älskade Gud. Kungens medhjälpare såg när han bad. De sa till kung Dareios: "Nu måste du kasta Daniel i lejongropen." Kungen visste att han hade blivit lurad, men han var ju tvungen att följa sin nya lag. Daniel kastades ner i lejongropen. Han var inte rädd. Han visste att Gud skulle hjälpa honom. Kung Dareios ropade till Daniel: "Jag hoppas att din Gud räddar dig." På natten kunde kungen inte sova. Han var så orolig för Daniel. Och så fort solen hade gått upp skyndade kungen sig bort till lejongropen. "Har din Gud skyddat dig från lejonen?" ropade han. "Ja," svarade Daniel. "Min Gud skickade en ängel som har skyddat mig." Daniel fick följa med tillbaka till slottet och kung Dareios befallde att alla skulle tillbe den sanna guden.